Välkomna in under tak i alla fall. Jag heter Maria Graner och jag är generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Folkbildningsrådet har i uppdrag att fördela statsbidrag till studieförbund och folkhögskolor i Sverige. Ett av statens syften med att ge bidrag till studieförbund och folkhögskolor, folkbildningen i sin helhet, är att verksamheten ska bidra till att stärka och utveckla demokratin i Sverige. Det har varit en självklarhet, är en självklarhet för folkbildningen som har växt fram gemensamt med den svenska demokratin. Det har varit en avgörande del för att demokratin ser ut som den gör idag. Men är också en fråga som har varit omdiskuterad under senare år. Inte minst har staten tillsatt ett antal utredningar. Vi ska få höra lite om en av dem. Om demokrativillkor i statlig bidragsgivning. Från Folkbildningsrådets sida så har vi bett Erik Amno göra en studie av ett av våra studieförbund, Ibn Rushd. Och särskilt titta på deras verksamhet i relation till demokratikriteriet. Den studien är ännu inte klar. Den skulle ha varit klar men har förlängts till 4 september då den ska presenteras för Folkbildningsrådets styrelse. Så den finns inte att diskutera här, men däremot så finns det en del slutsatser eller lärdomar och så vidare som man kan dra som vi ska få höra Erik prata om så småningom. Jag lämnar över till Nisha Besara som är vår moderator idag. Men först vill jag också kommentera att vi som så många andra här i Almedalen har en tom stol. Reserverad för de som väljer att inte vara här på grund av hot och hat. Och vi beklagar naturligtvis djupt att det är så att Almedalen inte längre är det öppna forum som det har varit när några väljer att avstå på grund av hot. Varsågod Nisha. Tack så jättemycket Maria och som sagt varmt välkomna hit även om det inte är särskilt varmt. Vi ska prata om folkbildning och demokrati. Vi ska prata om yttrandefrihetens gränser. Vi kommer att få en presentation först och sen har vi en panel som ska diskutera det här. Förhoppningsvis blir det lite utrymme på slutet för publiken. Så vill ni komma in så kan ni vifta så ser vi om det blir läge för det. Men jag kan inte lova att det blir det ska jag bara säga. Det är ett väldigt intressant ämne. Vi har många i panelen och vi har bara en timme. Allra först vill jag välkomna dig upp på scen, Erik Amno. Du är professor i statskunskap vid Örebro universitet och det är du som har skrivit den här studien som du nu ska föredra lite grann. Varsågod. Tack så mycket. Folkbildning, vad är det? Ett honnörsord i många sammanhang. En märklig, gåtfull bokstavskombination i andra. Man kan väl säga att det handlar om när människor ur breda folklager fritt och frivilligt utvecklar kunskaper och insikter i samspel med varandra. Då är det folkbildning. Folkbildning stavas också frigörelse, dialog, frihet och utveckling. Staten stöder en viss del av folkbildningen i Sverige. Det är den som organiserade dels 156 folkhögskolor som i sin tur ägs av antingen ideella rörelser eller religiösa samfund eller landsting och kommuner. Dels 10 studieförbund som ägs av politiska partier, ideella rörelser och religiösa samfund. Varför stöder staten dessa organisationers folkbildningsverksamhet? Jo, staten vill, som Maria sa, att demokratin ska utvecklas. Att en större mångfald människor ska få en chans att påverka sina livsvillkor. Och engagera sig i samhällsliv, i kulturliv. Och att också utbildningsklyftorna ska minska. Och utbildningsnivån höjas. För allt detta så ger staten till folkbildningen 4,4 miljarder kronor per år. Medlen fördelas och kvalitetssäkras i ett mycket särpräglat system av decentralisering och självstyrelse i form av Folkbildningsrådet som är en liten förening med 3 medlemmar. Det är studieförbunden i samverkan. Det är rörelseägda folkhögskolor och det är Sveriges kommuner och landsting.
Och staten låter därmed Folkbildningsrådet agera i myndighets ställe. Det är ett väldigt, väldigt särpräglat sätt för staten. Och här kan vi verkligen tala om tillitsstyrning. Det finns få andra konkreta exempel på en sån vidsträckt tillitsstyrning av så mycket pengar som Folkbildningsrådet. Och i min studie så står alltså ett av dessa 10 studieförbund i fokus. Och det är Ibn Rushd som bildades för 10 år sedan och vars medlemmar är 8 organisationer inom det muslimska civilsamhället i Sverige. Folkbildningsrådet vill veta om de 23 miljoner kronor som de får används för statens syften. Eller, frågar de, är det så att studieförbundet snarare präglas av eller också präglas av inslag av förtryck, av ojämlikhet, av ojämställdhet? Sprider man rent av demokratifientliga idéer som aldrig ifrågasätts? Förtiger och förringar man kontroversiella frågor? Väldigt vassa uppdrag som ni hör. Och för att ta reda på detta så har vi nu under ett halvår samlat in data. Dels det som kallas kvalitativa data. Vi har intervjuat 78 personer under cirka 2 timmar. Och det har varit anställda och förtroendevalda inom studieförbundet, lokalt och centralt. Det har varit medlemsorganisationernas förtroendevalda och företrädare. Och det har också varit tidigare anställda. Vi har också intervjuat myndigheter som har med Ibn Rushd och medlemsorganisationen att göra på särskilda sätt. Det är MUCF, det är SST, det är MSB och en ytterligare bostadskombination är Säpo. Det är också demokrativillkorsutredningen som snart ska komma upp och det är även en kommunledning. Vi har också träffat forskare inom teologi, inom terrorismforskning och från socialantropologi. Vi har dessutom träffat ledningen för 4 andra studieförbund som har erfarenheter av religiösa och eller kraftigt ideologiskt profilerade verksamheter för att se hur pass unika är de här erfarenheterna som gäller Ibn Rushd. Finns det skäl att de utsätts för en sån särbehandling som den här utredningen onekligen utgör? Och vi har också träffat politiskt förtroendevalda människor som ifrågasatt Ibn Rushds verksamhet på sociala medier såväl som i Sveriges riksdag. Vi har också deltagit i olika arrangemang som Ibn Rushd har anordnat där vi har observerat då, under hyfsat anonyma former. Så jag har själv inte varit med på så många av förklarliga skäl. Vi har också gjort analyser av de fantastiska registerdata som utgör en av våra nationalklenoder som SCB härbärgerar åt oss. Där ju storebror samlar sitt vetande om vad vi har för oss i olika avseenden. Och det är en professor i nationalekonomi vid Internationella handelshögskolan i Jönköping, Charlotta Melander, som har haft huvudansvaret för den studien. Där vi alltså vill veta, vad är det som utmärker de 23 000 individer som deltog i Ibn Rushds verksamheter? Socioekonomiskt, utbildningsmässigt och kulturellt. En fantastisk källa för att få svar på en del av våra frågor. Vi har också gjort internetanalyser. Som Maria antydde så har det ju varit en intensiv debatt och är dagligdags en mycket intensiv kritik som framförs om demokratiskadliga aktiviteter inom Ibn Rushd. Om demokratifientliga relationer till delar av den muslimska världen och särskilt dess terrorfraktioner.
Och det handlar här alltså om ett ofantligt material, allt mellan himmel och jord. Mellan hatiska islamofobiska attacker och mer godhjärtade med tämligen blinda försök till räddningsaktioner. Och i den här enorma sfären och rymden så har vi gjort då ett rimligt urval som vi har gått vidare med. Och slutsatserna kommer att offentliggöras som sagt den 4 september. Vad vi gör då är att vi väger samman alla observationer som ju inte är entydiga. Så mycket kan jag säga. Om någon hade hoppats på något annat så måste jag göra vederbörande besviken. Där vi lägger ihop vad vi själva har observerat, vad olika människor oberoende av varandra har sagt till oss. Tid efter annan förts fram mot det här studieförbundet om brist på transparens, om segregationseffekter, om könsdiskriminering, om antisemitism, om homofobi och nära kopplingar till militanta grenar av det muslimska brödraskapet med mera. Vi kommer också att analysera inte bara om och hur Ibn Rushd själv har bemött och kanske lärt sig av sina misstag. Utan vi kommer också att säga någonting om vad studieförbund och folkbildningsrådet kan lära sig av Ibn Rushds första 10 år som studieförbund. Hur unika är de egentligen? Skulle vi finna liknande tendenser och inslag även i andra studieförbund? Och här kommer vi in på en principiell fråga som är värd en panels uppmärksamhet idag. Får man ta risker? Medger statens stöd till folkbildning? Medger statens demokratibidrag i olika avseenden? Och kommunernas demokratibidrag och landstingens och regionernas demokratibidrag? Risker? Och hur många? Hur stora får de vara? Och är det så att även andra folkbildningsorganisationer tar risker men går under radarn bara därför att de inte är muslimska? Är det önskvärt att folkbildningen dämpar sig något, blir försiktigare, mer tystlåten och mer oförarglig? Ligger det i statens strävan att stärka demokratin? Innebär ett demokratibidrag också att demokratin kan ifrågasättas, utmanas av de som av historiska skäl, av religiösa skäl, av ideologiska skäl då har andra uppfattningar än vad som finns i olika statliga dokument? Så folkbildningen står på det sättet inför en fråga om hur mycket frigörelse, hur mycket frihet, hur mycket debatt som kan tillåtas inom ramen för sina demokratibidrag. Hur många felsteg också naturligtvis. Alternativet är då att demokratibidraget handlar framförallt om att stabilisera och förstärka. Och i den mån också disciplinera. Vi kanske har haft en stor vidsynthet när det gäller att förstå statens bidrag till demokratibidrag. Är staten beredd att ta risker? Det är en av de frågor som står i centrum för slutsatserna i den här utredningen. Tack. Du kan få kvar en applåd. Jag har 1000 frågor, men jag vet ju att rapporten kommer i september så att de får vänta. Men du sa att du gav oss en föraning om att det kommer inte vara svartvitt, utan ni kommer att ge något slags nyanserad bild där ni har vägt samman väldigt många röster. Men finns det någonting annat substantiellt som kommer att utmärka den här rapporten? Att den varken kommer att vara svart eller vit, eller svartvitt betyder ju inte att den blir en gråzonsprodukt. Utan den har ju bestämda ställningstagande och bestämda
ärenden och bestämda slutsatser. Mm. Så missförstå mig inte på den punkten. En av de saker som vi diskuterar är det som nu präglar statens förhållande till civilsamhället, nämligen en ambivalens. Att olika statliga myndigheter har så olika attityder till och policies för sin relation till civilsamhällsorganisationerna. Det har delvis att göra med att de har lite olika uppdrag. Men delvis så kan det vara något annat som staten har anledning att se över och verkligen slipa till. Och det är möjligt att demokrativillkorsutredningen är ett hjälpmedel för det. Men jag tror att det behövs en ännu vidare debatt om civilsamhällets frihet. Mm. Civilsamhället är ju ibland lite godtroget när det gäller staten. Som många goda gåvorsgivare och förstår inte, tycker jag, att staten ger pengar i bestämda syften. Som inte behöver sammanfalla med organisationernas syften. Men den där statskritiska attityden till staten, den vill man inte utveckla, tycker jag. Och man kanske inte har råd att utveckla den heller, därför att man har satt sig i knät på den där staten. Som man tror är godare och mer oskuldsfull än vad den egentligen har råd att vara. Mm. Superintressant, och välkomnar vi upp resten av panelen. Daniel Lindvall, du har varit huvudsekreterare på demokrativillkorsutredningen. Sanna Mohammad, du är styrelseordförande just för studieförbundet Ibn Rushd. Lena Postner-Körsi, du är demokratiambassadör. Du är ordförande för den judiska folkhögskolan Paideia. Du är också initiativtagare till en förening i Malmö som vill bygga förtroende mellan muslimer och judar, Ammana. Ja. Välkomna ska ni vara allihop. Jag tänker att du, Daniel, får börja med att berätta lite grann om demokrativillkorsutredningen. Du har varit huvudsekreterare i den. Varför tillsattes den och vad har ni kommit fram till? Jag tog med mig en vägledning som vi har. Jag har presenterat vår betänkande här i juni för kulturministern och även en vägledning för myndigheter man ska tillämpa den demokrativillkor som utredningen tog fram. Och om man ska förstå utredningen, den tillsattes rent formellt som en åtgärd i den överenskommelse mellan regeringen och oppositionen angående frågor om terrorism. Så det fanns liksom det fanns misstänklighetsgörande att pengar går till organisationer som inte lever upp till demokratins grundläggande principer. Men jag tror att det fanns också en förståelse att myndigheter tyckte att det här är svårt. De demokrativillkor som finns är ganska löst framtagna. Det finns ingen tydlig vägledning man ska hantera dem. Och i den situationen så uppstår det då både en debatt om att pengar går till organisationer som inte lever upp till den här så att säga, samhällsgrundläggande värderingar. Vilket sprider över sig på en misstänklighetsgörande mot vissa civilsamhällsorganisationer, vilket då kan påverka legitimiteten för bidragen generellt. Å andra sidan har vi en debatt om vissa organisationer inte lever upp. Då kan det ju hända att en myndighet som inte har tydliga villkor att förhålla sig till fattar beslut på godtyckliga grunder, vilket kan då påverka rättssäkerheten. Så att jag tror att man har insett att det här är en fråga som har en ganska stor betydelse både för allmänhetens förtroende, för det ganska stort omfattande bidragssystem som vi har. Vi pratar om 14 miljarder i året. Samtidigt som vi hör det viktigt att civilsamhället känner sig trygga. Att de vet att de beslut som fattas är rättssäkra. Att man vet att om man beter sig på det här sättet så håller man sig innanför ramarna. Så att säga, beter man sig så här så riskerar man att inte få bidrag. Är det den typen av ramar och rekommendationer som ni nu lägger förslag till? Eller? Ja, det kan man ju säga. Vårt uppdrag var ju då att ta fram ett demokrativillkor som säkerställer att pengar inte går inte lever upp till samhällets grundläggande värderingar. Och vad vi menar med det är ju de grundläggande principerna för demokratin som förtydligas görs i regeringsformens inledande paragrafer, de internationella konventioner som Sverige har skrivit under.
Så liksom den principiella förståelsen är ju ändå att de här principerna ska vara vägledande för hela statens verksamhet. Så om staten allmänna fördelar pengar till en verksamhet som är i strid med dem, den verksamhet då var någon civilsamhällsorganisation, så mot en princip för dess verksamhet, om vi förstår det rätt. Jag tror du ska hålla den lite liksom. Så. Nej, följ inte efter micken nu när jag. Okej. Okay. Hör ni nu? Där, bättre. Räta på dig. Okay. Ja, ungefär så. Ja, den, nu hör ni alla. Bra. Så att, och den andra idén är ju att det här ska liksom vara så tydligt som möjligt, så att myndigheterna vet precis vad de ska förhålla sig efter, som jag sa. Så det är det förslaget som vi lägger. Vi lägger ett förslag. Sen ska vi också, jag själv var huvudsekreterare för den tidiga utredning som tittade på demokrativillkor gällande statens stöd för trossamfund. Den utredningen, den hanterar ju liknande materia men förhåller sig till religionsfrihetsfrågorna. Den här frågan, då blir ju villkoren delvis utformade för den typen av stöd. Men det liknar ju väldigt mycket av det stöd till civilsamhället i generellt sett. Så vi har, förslagen som vi lägger bygger väldigt mycket på den så att säga, modell som den förra utredningen la fast, reparerade vissa saker som kom fram i remissprocessen. Vad, så att säga. Vad har ni mött för politiska reaktioner? Både den förra utredningen som du var involverad i och den här? Ja, den, om jag ska ärligt talat så är det ju, den förra utredningen rör ju en punkt i samhället som alltid väcker känslor. Vilket gör att det är väldigt svårt för många att förhålla sig helt sakliga till frågor som har med religion att göra. Så att det är klart att det fanns en debatt efter utredningen kom som inte avspeglar sig i remisserna, var kanske lite mer sakliga. Det fanns vissa aspekter i den. Jag tror att generellt sett var remissinstanserna väldigt positiva till den. Jag tror att förslaget, liksom den juridiska delen av det hela, var positivt. Det som möjligtvis man ser som är problematiskt är att konsekvenserna för trossamfunden kan vara väldigt stora om det är något församling eller någon del av ett trossamfund som agerar på något sätt som inte ett trossamfund centralt har kontroll på, så vidare. Så det måste finnas, alltså det måste finnas i ett demokrativillkor, måste det finnas ett sätt att man kan ha en förståelse för att vad vi har att göra med här är ett frivilligt engagemang och inte alltid professionella organisationer. Staten måste ha en förståelse för det och låta bygga upp ett system där man kan liksom hantera felsteg och ett så här reparerande på ett sätt där man reparerar liksom den organisation som gör ett felsteg har en möjlighet att ta avstånd från det och visa att man säkerställer att det ska ske igen. Mm. I vissa avseenden. Och det är kanske den mekanismen tycker jag att vi har försökt att bygga upp i den här utredningen som kanske inte i lika stor utsträckning fanns i den förra. Det finns flera saker till, men jag behöver inte kanske gå in på allting. Vi ska den här utredningen också ut på en remissrunda, antar jag. Den här utredningen ska ut på en remissrunda. Förra utredningen rörde ju en specifik lagstiftning som rör statens stöd för trossamfund. Så den är liksom, processen för den är lite annorlunda. Det här rör ju ett villkor som ska komma in i då 53 statliga bidragsförordningar som det rör sig om. Vilket gör att det blir lite annat. Alltså, regeringskansliet får hantera det här lite på ett annat sätt. Och det kan gå lite snabbare förvisso då. Men det är ju samtidigt om fler olika aktörer som har åsikt om saken. Så ja, jag förstår. Sanna, du är ju just från Ibn Rushd. Kan du bara ge en kort reflektion kring det här uppdraget som Erik har fått från Folkbildningsrådet? Ni kan väl ta lite kliv hitåt så Erik inte hamnar så mycket utanför. Så blir det varmare också. Ja, Sanna, vad säger du? Ja, vad kul att det är så många här. Fast det är skitkallt. Jag har fått värma med 2 koppar till, helt galet. Glad att vi får ta det här samtalet. Även att det var ju tanken att vi skulle ha den här studien klar.
Men det är väl bättre att det görs ordentligt och att vi får ett bra samtal senare kring det. Men det har ju skett parallellt. Samtidigt som Folkbildningsrådet har haft samtalet om Iberort, så har Iberort haft samtalet om sig självt och kring de samtalen som har skett i media kring oss. Där vi har känt att det blev ohållbart för oss helt enkelt. Vi är ett studieförbund. Vi är inte en lobbyorganisation eller där vi driver starka opinionsfrågor. Vi är en organisation som har funnits i 10 år. Vi är väldigt liten organisation. Och när det skrivs så mycket och så länge och så liksom med lögner, osanningar och vi försöker bemöta det, så blev det ohanterbart. Så samtidigt som den här diskussionen har pågått på Folkbildningsrådet, så kände vi att vi skriver en artikel och ber om att bli granskade. För att vi vill ha transparens. Vi lever efter transparens. Och allmänheten bör få veta vad vi är för organisation. Det verkar som att ingen lyssnar på oss. Vi bemöter kritiken. Det är inte så att vi inte har gjort fel. Vi har gjort fel. Och vi har också visat på vad det är för fel. Och har rutiner för hur det inte ska hända igen. Men det blev inte tillräckligt. Det spelar ingen roll vad vi sa. Och då sa vi, då är den här granskningen på sin plats. Vi bad om en granskning. Nu blev det en studie. För det handlar ju om former hur man gör. Men vi tycker att det är bra att det har gjorts en studie. Och vi vill, oavsett vad som kommer fram, så kommer det vara bra. För nu är det fakta. Så länge det är faktabaserat så är vi väldigt nöjda. Kommer det fram att vi får, det finns liksom att vi har gjort felaktigheter, vi får bra liksom faktabaserad feedback och kritik. Väldigt glada för det. Det hjälper oss bara att utveckla organisationen. Vi har funnits i 10 år. Och hur har de här turerna de senaste åren påverkat er i grunden? Om de har det. Alltså det här är väldigt svårt, ska du veta. Det går in i benmärgen. Det påverkar oss väldigt mycket. Alltså det är för mig på personlig nivå, så ser jag personer som lämnar organisationen och inte ungdomar som inte vill vara med i våra föreningar på lokal nivå för att de är rädda för att bli stämplade. All den här muslimska mobiliseringen och i att man har sett ett hopp i att kunna organisera sig i det civila samhället genom våra föreningar och genom det på lokal nivå liksom, har mer eller mindre inte raserats, men det här hoppet finns inte kvar. Det här glödet finns inte. Och det är en otrolig jobbig sits liksom. Och det har vi fått leva med de senaste åren. Vi fick nog. Och nog är nog liksom. Vi känner att det här, vi orkar inte mer. Och vi känner också att stödet har inte funnits där. Stödet, vi har fått en del stöd. Vilka har ni haft stöd ifrån, upplever du, som inte har getts? Från det demokratiska samhället, de demokratiska institutionerna. Utifrån staten, regeringen. Där det är redan inte ens att de stod upp för oss. De anklagade oss till och med. Utan alltså hela det här med det populistiska och som drevet som höll på under längre tid gav konsekvenser in till regeringen. Det är därför det här demokratikriterierna och den här studien som har gjorts nu är bra. Vi är positiva till det. Vi har ingenting att gömma. Vi är transparenta. Alltså det Erik har gjort är att gå in i vår organisation så djupt som väldigt få har gjort. Alltså kring alla policyn och alla kriterier och allting som finns. Det är nog väldigt få organisationer som är lika påläst. Alltså som är så påläst om vår organisation som Erik är. Erik, när du är klar så finns det alltid en plats för dig för Iberort.
Vi går vidare. Jag släpper in dig här, Lena. Känner du att ni på Paideia eller de sammanhang du rör dig i har påverkats av det här som har drabbat Ibn Rushd? Finns det någonting, nej, i samhällsklimatet som du tror har lett fram till det här? På din första fråga så anser jag inte, om jag nu, alltså jag har ju flera hattar här. Jag är demokratiambassadör och hur vi ska värna vår demokrati här i Sverige. Vi firar 2021, firar svensk demokrati 100 år. Det var då kvinnorna fick rösta första gången. Så ur demokratiperspektivet så är det här lite problematiskt, tycker jag, för att Sverige är en rättsstat. Vi ska värna demokratin. Vad händer när det finns grupper i samhället som kanske motarbetar demokratin, som du sa, Erik? Hur mycket tål, hur stora risker får den demokratiska staten och samhället ta? Å andra sidan, mina andra två hattar, Paideia, alltså folkhögskolan som startade som och fortsätter samarbetet med den muslims profilerade folkhögskolan i Kista, och Amana som är då en numera en förening i Malmö där vi har en rabbin och en imam som är ute i skolor och ska undervisa om judendom, islam, om antisemitism och islamofobi. I den senare fallet så i Malmö kommun har förstått betydelsen av det här, men MUCF nämndes. Nej. Där får vi inga bidrag fast vi lever upp till alla kriterierna. Och varför inte då? Därför det är två män som är ute. Det är inte tillräckligt jämställt. Och så vidare. Och det här startade för 1,5 år sedan. Så det kan man säga en startup. Så frågan är ju också vad det svenska samhället. Nu talar vi ju utöver folkbildningen. Vi kommer tillbaks. Men hur mycket kan man följa med utvecklingen av de demografiska förändringarna i det svenska samhället? Sverige ser inte ut idag som det gjorde när man kanske instiftade de här lagarna. Vi har grundlagsskydd, ja. Vi har också religionsfrihet. Hur långt kan vi tillåta? Alltså, var går gränserna? Och som sagt, hur stora risker kan man ta? Det här är jättesvåra frågor, men jag menar att det är klart att staten inte behöver finansiera sådant som man uppfattar inte motsvarar. Man behöver inte förbjuda, men man kanske inte behöver finansiera vissa verksamheter och uttryck. Men den diskussionen måste man börja ta på allvar. Och jag menar att det tassas för mycket. Man vågar inte riktigt kalla en spade för en spade. Slå ner då och säg stopp, det här kan vi inte tolerera. Men det finns så mycket som man vågar inte. Mm. Men Erik, om du ska få testa att svara på din egen fråga. Hur mycket risk ska man få ta inom folkbildningen? Vill du svara på den innan jag låter resten av panelen göra det också? Mer än vad man har föreställt sig, tycker jag. Folkbildningen, till skillnad från en del andra demokrativerksamheter, har ju, tycker jag, en större frihetsgrad genom att just vara folkbildning, en intellektuellt och andligt fri verksamhet där man egentligen inte på förhand kan säga hur diskussionen slutar. Så det innebär ju ett risktagande, bara det. Att alla idéer, också de mest ihärdiga demokratikritiska påståendena, de som ifrågasätter demokratins idéer, de ska få komma fram. Men det enda folkbildningsverksamheten egentligen lovar är ju att olika ståndpunkter, olika uppfattningar ska få komma till tals. Men Erik, och det är det man måste säkra. Är det rimligt då att den typen av som demokratiexperiment, att även de starkaste demokratikritikerna ska få komma fram? Ska de även ha statlig finansiering? Är det en rimlig hållning? Vi behöver inte ha statligt anställda demokratikritiker. Men ska staten finansiera demokratikritiker? Staten finansierar redan idag och kan göra så även i fortsättningen. Den typen av verksamheter, av studiecirklar, av debattaftnar, av kulturkvällar och utställningar där demokratins idéer blir föremål för ifrågasättande och kritik. Absolut. Men det måste vara så att arrangemanget i förväg har säkerställt att olika uppfattningar ska få komma till tals. Mm. Det får inte vara väckelsemöten utifrån en ensidig uppfattning om vad demokrati är. Daniel, vad säger du om det? Hur mycket risk ska man
ta inom folkbildningen? Och vad, hur ska staten förhålla sig till den riskfaktorn som finansiär? Nej, men jag tycker, det är klart att det kan finnas ett utrymme för risktagande, men jag tycker att staten ska vara ganska tydlig med man inte kan finansiera saker som går i strid med demokratiska principer. Jag menar, det demokrativillkor som vi föreslår, det är uppbyggt med 4 strecksatser där man inte kan ge bidrag till en organisation vars företrädare med våld, hot eller trakasseri eller alla otillbörliga sätt kränker enskildas grundläggande fri- och rättigheter. Det är en grundläggande princip. En åsiktsbildning som på något sätt går är det åt det hållet. Och det kan ju ha att göra med en organisation som sprider uppfattningen om att kvinnor inte har samma plats i samhället. Den typen av uppfattningar skulle man mycket väl kunna sprida, men det är inget som staten bör finansiera enligt de principer som ligger för liksom det statliga. På samma sätt så andra principen att man ska inte ge stöd till en verksamhet som diskriminerar eller bryter mot alla människors lika värde. Det är också en sån princip som är väldigt grundläggande. Den typen av princip. Man kan mycket väl ha en diskussion på samma sätt där om olika människor ska få komma in till Sverige eller inte, men är den diskussionen på så sätt att den grundar sig på idén av att vissa människor inte har samma värde som andra, då är det inget som staten ska finansiera. Och sen den sista principen handlar om det demokratiska styrelseskicket. Och här har vi haft en ganska stor diskussion om i vilken mån skulle en sån här princip, alltså en sån här så att säga, förbud till finansiering på något sätt kväsa civilsamhällets, statligt finansierade civilsamhällets möjligheter till att föra en diskussion om demokratiska principer. För det finns svåra gränsdragningar. Om man tänker sig att en organisation som sprider eller vilseledande information som bryter ner demokratins institutioner, där har vi en svår gränsdragning, tycker jag. Till exempel att man sprider information om att man inte ska ta vaccin eller att klimatförändringarna inte existerar eller att det finns något annat väldigt ovetenskapligt tankesätt. Där finns ingen gränsdragning, men om det finns en avsikt med det här är att underminera demokratins grund, alltså stabiliteten i demokratin, eller att underminera våra myndigheter eller demokratiska institutioner, då måste staten kunna säga att det här inte är godtagligt. Och det är ungefär det här vi försöker liksom teckna upp på ett väldigt konkret sätt. Mm. Och det här måste finnas liksom in. Svara lite kort, sen vill jag släppa in Sanna och Lena. Folkbildningen igen. Skulle kunna säga där att det bästa sättet att stärka demokratin är att underminera kritiken mot den genom en öppen diskussion och öppen debatt. Eller hur? Och då är frågan, är folkbildningen i era ögon, i utredningens ögon, en typ av demokrativerksamhet bland alla andra, eller utger den något avvikande, ett särfall, eller håller du med mig när jag sa att den har en särskild frihetsgrad? Nej, jag tycker inte att man kan säga att folkbildningen i sig har en särskild, alltså jag menar det kulturlivet har ju en särart. Det är snarare kulturlivet som jag funderar på, att om man har ett kulturellt eller konstnärligt ändamål med en verksamhet, så skulle man möjligtvis kunna tänka sig att du har, att man kan ta ännu friare tyglar, eller om du har en diskussionsafton. På något sätt måste man ju kunna se syftet med det hela. Är det här syftet med att vi har en studiecirkel, är att vi ska liksom lyfta upp olika tankar och så vidare. En studiecirkel som diskuterar Mein Kampf till exempel, vad är syftet med den där? Är det då att sprida den här typen av idéer? Eller är syftet att vi ska liksom få en förståelse för den här typen av ideologi? Jag tycker att det här...
Alltså det blir alltid, det blir många svåra gränsdragningsproblem. Men just det med att folkbildningen har en, ja det behövs göras, men att folkbildningen har ett... Det är de svåra frågorna. Mm. Sanna, ser du att den här diskussionen som varit de senaste åren, det tillsätts utredningar, det här är ju inte bara den enda utredningen om demokratins villkor som har avslutats eller pågår. Ser du att det finns en risk för som självcensur för att man inte orkar röra sig i runt de svåra frågorna utan tar en enkel väg för att få sitt stöd och behålla sina medlemmar och inte råka ut för det här som är väldigt tärande som ni har råkat ut för? Ja, det finns absolut en risk. Och jag tror det finns en risk för hela civilsamhället och inte bara för oss att man håller på med självcensur. Men jag tror också att det är väldigt viktigt att man också lägger grunden, en stabil grund för det demokratiska samhället och statens bidrag till organisationer och till organisationer som jobbar med demokratin. Och utesluter. Och vilka är det som man utesluter då? De öppet, jag ska säga, öppet antidemokratiska och våldsorienterade krafter. Det är vår remissvar liksom, där vi tycker att det här är väldigt tydligt. Här drar vi en röd tråd. Liksom. De här ska absolut inte kunna få det. Oavsett vem det är. Men sen är det där, de här dilemmafrågorna eller tolkningsfrågorna behöver vi reda ut. Vad säger vi gemensamt överlag kring de här brännande frågorna? För jag tror att vi behöver ta ett ställningstagande där. Och vad händer när man går över den här röda tråden? Mm. Vad händer när man inte uppfyller de här kriterierna? Även när det gäller de här känsliga frågorna. För jag sa det att vi kan lägga hur många kriterier som helst. Vi kan ha utan en handledning. Så det är därför jag sa till Daniel att det var bra med en handledning. För att det här ska ju ut... Liksom, vi har, jag vet inte, jag tror vi har över 10 kommuner där vi inte har fått bidrag på grund av att de väntar på Eriks studie. Mm. Och där vi inte längre spelar på samma spelbana som de andra studieförbunden. Utan på grund av vad då? På grund av en populistisk liksom bild som har skapats av studieförbundet Ibn Rushd. Och man har helt glömt liksom, att ringa folkbildningsrådet. Du, hur är det med Ibn Rushd? De ringer inte ens. I min egen hemstad, Göteborg, så har politiker yrkat och fått igenom att Ibn Rushd ska inte längre vara med, ska vara remissinstans för en plan mot rasism. Där vi var med och tog fram den här planen. Mm. Alltså, med vilka grunder? Och då har man gått fram, då är det ingen som har ringt Folkbildningsrådet. Då har man googlat på Ibn Rushd. Liksom. Vad får man fram då? Mm. Och det är det här med att jag tycker det är väldigt viktigt att de här demokratikriterierna gäller för alla över hela landet. Mm. Och för oss är det väldigt viktigt så här. Vad är spelreglerna? Så att kan det blir tydligt transparent. För alla. För Lena, alla. Vad säger du om den här risken för självcensur? När det är utredningar som pågår och ett studieförbund blir extra granskat och så vidare. Jo, men det är precis... Säkerligen så. Jag tror att Folkbildningsrådet och andra och civilsamhället måste våga ta risker. Svenska landskapet ser inte ut som det har gjort tidigare. Och när man talar om allas lika värde och de svenska och de europeiska demokratiska värderingarna. Alla kommer inte, alla är inte uppvuxna med den typen av värderingar. Hur ska man fånga upp de människorna och utbilda? Skapa tillit, förtroende. Tala om hur våra institutioner fungerar. Vad som är våra värderingar, målsättningar med det att vi lever i det här landet. Om man utestänger ekonomiskt eller på andra sätt. Ekonomi, det är ju en väldigt stark maktfaktor. Och genom att utestänga så har man ju inte längre någon som helst kontroll. Jag säger inte att Folkbildningsrådet ska börja med kontroll. Det är en stor uppgift. Men på något sätt, som du sa, hur många gånger får man misslyckas innan man är Vad tycker utsträckt? Du själv? Hur många gånger ska man få misslyckas? Om det här ska vara en risktagande verksamhet. Det beror på vad det är för typ av misslyckande. När man har bjudit in hatpredikanter gång på gång.
som har hat mot antisemitism och homofobi och så vidare, då får man ju sätta sig med de berörda. Det är ju inte en hel organisation, det kan vara enstaka delar i en organisation och enstaka individer. Alltså det blir ju också där, ska man bestraffa en hel organisation eller ska man pinpointa där problemet verkligen är och se till att organisationen själv rensar? Och det måste man ha modet att göra. Jag tror att vi måste våga ta risker. Jag tycker det är förfärligt med den självcensur som råder, inte bara i de här sammanhangen, utan man hör ju om journalister och andra som känner av hot och hat och utsatthet, som är lite mer varsamma med vad de tänker och tycker idag och vad de skriver. Och det är en farlig väg att gå för demokratin. Precis. Ja. Här tror jag det blåser just nu väldigt förliga vindar för folkbildningens idéer till samtal om våra så kallade svenska värden. Politiker ur alla läger skulle jag vilja säga talar, och förmodligen menar de lite olika saker, om just behovet av inte minst att möta de nyanlända med fora där man kan diskutera och man kan träna sig och förstå, som du säger Lena, förstå bakgrunden till de värden som finns inskrivna i grundlagarna. Så jag tror att just samhällsorienteringen skulle kunna bli en ännu viktigare arena för svensk folkbildning än vad den är idag. Maria Graner, generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Du var ju redan 2006 med i den statliga utredningen Palett för ett stärkt civilsamhälle. Och ni föreslog åtgärder för att stärka det civila samhället genom ökad kunskap just hos offentliga aktörer och tydligare myndighetsstyrning. Vad hände med era förslag? Har det liksom implementerats fullt ut, eller blev det tydligare myndighetsstyrning av det civila samhället? Ska jag väl säga. Det är ju spännande nu i Almedalen, för man ser att många delar av det som vi jobbade med 2016 lämnade vi den, inte 2006, lever vidare i nya utredningar och tas vidare. Och så paletten ledde kanske inte direkt till alla de lösningarna. Men det är ju uppenbart att fler och fler från olika samhällssektorer ser behovet av en djupare kunskap om respektive sektor, så att säga, för att kunna mötas i verkliga partnerskap för att ta sig an samhällsutmaningar. Jag tror att det är fler och fler som säger att nej, men det offentliga klarar inte det här uppdraget själva. Vi måste söka partnerskap. Så att på så vis så lever ju det kvar. Vad säger du om det här som har sagts i panelen? Dels hur risktagande man får vara, hur risktagande olika organisationer får vara, som Erik pratade om, och att en rad offentliga aktörer, till exempel kommuner, inte hör av sig till Folkbildningsrådet utan liksom drar in stöd till en del av era medlemsorganisationer på ganska lösa grunder. Ja, det har ju funnits en princip om samfinansiering av folkbildningen under en lång tid, där de olika nivåerna av offentlighet har varit med och finansierat folkbildningen som ett gemensamt engagemang, ett gemensamt åtagande. Och det där urholkas på olika sätt nu, ska man väl säga, där bidragen försvinner helt och hållet på vissa ställen, och man väljer egna bidragsmodeller. Så det finns ju helt klart ett stort behov av en dialog om det här för att få någonting som håller ihop, och där vi kan så att säga lita på varandras bedömningar av bidragsmottagare. Erik, ville du kommentera? Jag tror att i förlängningen av demokrativillkorsutredningen och kanske också den här lilla studien som jag står bakom, så finns det en diskussion om myndigheternas ansvar för demokratin. För vi ser när myndigheterna gör utredningar och gör studier som inte riktigt håller vetenskaplig kvalitet, så får blotta existensen av studien sådana dramatiska effekter för delar av civilsamhället, inte minst eftersom vi har så starka myndigheter, vi har en så stark tilltro till rättsstatens institutioner, dit ju också kommunerna och regionerna och landstingen hör vid sidan av de statliga myndigheterna. Så det ser jag som en enorm utmaning, att vi ska inte bara adressera civilsamhället, men även om vi ska göra det naturligtvis, utan här handlar det också om att få myndigheterna att göra bra, vetenskapligt solida grejer. Och det finns ju jättestor kapacitet runt om i landet att ta sådana uppdrag. Även om man inte alltid hittar rätt, uppenbarligen.
Daniel, vill du kommentera det? Jag håller med. Det är klart att det är väldigt viktigt med tanke på att när det kommer till sådana här beslut om man ska ge pengar eller inte utifrån om en organisation lever upp till demokratins grundläggande värderingar, så tittar man ju ofta på, har det gjorts någon studie och så vidare. De studierna kan få ganska stort genomslag, så det är klart att det är väldigt viktigt att de är solida och så vidare. Men det som jag vill säga om risktagande, det som jag sa innan, vi har ju, det finns en ytterligare del av demokrativillkoret där vi säger att man ska kunna ge pengar om det finns särskilda skäl för det. Och särskilda skäl, så som vi menar, handlar då om en organisation visar att de har vidtagits åtgärder för att förhindra att någonting händer igen, och då gjort åtgärder för att liksom åtgärda det som har hänt på så sätt att man kanske utesluter en person eller något liknande, så ska man kunna ge bidrag igen, såvida det inte är någonting som är väldigt, väldigt allvarligt. Men ser man att ett agerande återupprepas, så kan man inte acceptera det här. Så jag menar, det ger ju en möjlighet till risktagande, men det är också det sätter också en princip för civilsamhället att inse att man ska ha riskmedvetande. Tillsätter man någon som företrädare, så måste man fundera, aha, vad har den här personen sagt och gjort innan? Hämtar man in någon, även för trossamfund, om man hämtar in en predikant från ett sammanhang där man antar att den här kanske har haft en utbildning som präglas av värderingar som absolut inte går hem i det svenska samhället. Är det här lämpligt? Eller bör man ha någon utbildning för den här personen innan och så vidare? Alltså jag tror att den här medvetandet måste ju civilsamhället också ha, för att man har en demokrati, alltså man har en roll i demokratin att spela. Man sprider, och speciellt när då kopplingen till staten kommer genom ett bidrag, så måste det här finnas med. Vi hinner med några få publikfrågor. Gärna korta, konkreta frågor. Vi har bara 8 minuter kvar. Varför då? Det är väl en ganska specifik fråga som jag inte kan svara på just nu. Nu pratar jag om en specifik person som jag inte... Nej, jag pratar även om andra predikanter. Nu pratar jag dels om honom då. Handlar din fråga ifall Ibn Rushd ska få stöd eller inte? Är det det du... Ja, och det är väl därför den här studien har gjort. Ja. Liksom. Nu står jag här som representant för Ibn Rushd i ett samtal om en studie som Erik Amno har gjort. Kan vi låta den få komma den 4 september och sen kan vi diskutera det? Har vi några fler publikfrågor? Jag vill inte att vi fastnar i ett spår, utan vi öppnar upp för breddning. Det här handlar om demokrati, det handlar om yttrandefrihet. Varsågod. Kan jag få en mikrofon? David. Ja, vi får ta en mikrofon. David Samuelsson, studieförbundet. Jag undrar, det är ju självklart viktigt att vi slår vakt om de demokratiska värdena. Det är ju helt avgörande. Men finns det en risk att vi faktiskt skapar en ökad statlig styrning av folkbildningen med det här? För att nu är det demokratin vi pratar om, men det finns många andra goda värden som vi också skulle kunna tänka oss att kontrollera. Och finns det en risk att vi överger de här riskgrupperna och att personer som har tveksamma värderingar inte längre blir alls kan nås av folkbildningen, och därmed att vi så att säga försvagar demokratins försvarsmöjligheter? Ja, Daniel, jag tänker att du får svara på det kort. Ja, det finns en risk att ett sånt här system skapar ett större kontroll. Vi försöker resonera över det såklart, men samtidigt så måste det finnas en avvägning hur mycket kontroll man gör.
bidrag ges inte helt förhållningsfritt. Det ska finnas en uppföljning och viss kontroll inom er bidrag och så vidare. Så där måste ju vara en avvägning. Får jag bara fråga, Maria, är ni oroliga från Folkbildningsrådets sida för ökad kontroll som ett resultat av de här granskningarna? Nej, det kan jag inte säga att vi är oroliga för så. Vi jobbar på och tänker att både studieförbund och folkhögskolor har generellt sett bra kontrollsystem på plats själva. Vi kollar att de finns där och vi agerar på indikation om felaktig bidragsanvändning. Det kan komma ökade krav. Det ökar ju förstås då administrationen eller kostnaderna för överbyggnaden. Så det är ju en avvägning. Så hur långt man ska gå. Folkbildningen är ju en jättestor verksamhet. 1 miljon människor i väldigt många arrangemang över hela landet. Så att det är klart att ska allting kontrolleras så kostar det ju lika mycket som verksamheten. Lena och Sanna, vad säger ni om det här med risken att man lämnar grupper som annars kanske behöver fångas upp av demokratin? Ja, det var ju det jag nämnde tidigare i ett av mina... Jag tycker att hela det här samtalet visar ju på betydelsen av... Och i organisation... Alltså, demokratiuppdraget jag har, det handlar ju om att se till att alla sektorer i det svenska samhället ska värna demokratin på olika sätt. Det är civilsamhället, det är myndigheter, det är kommuner, landsting, kulturen och så vidare, näringslivet. Och på företag och i stora organisationer så finns det visselblåsarfunktioner. Det kanske är det man ska tänka. Att låta alla... Vi ska utbilda i demokratin och de värderingar som vi står för. Och förstå att alla inte omfamnas av dem, men att det är ambitionen. Och då kanske man ska ha någon typ av visselblåsarfunktion i olika sektorer för att komma dit som vi alla här tycker. Ja, att utan vi att förlora alldeles för många på vägen. Så att ja, och inte göra för mycket ytterligare byråkrati för många i föreningslivet. Det finns en risk att man tar död också på goda krafter och goda insatser. Mm. Vi har 3 minuter kvar. Vi hinner med en kort publikfråga. Du kan få svara sen också. Ja. Men om ni är jättesnabba och konkreta och tydliga så hinner vi med 2 publikfrågor. Jajamensan. Jag heter Gunnar Danielsson och är rektor för Folkuniversitetet i Stockholm. Jag tänkte fråga kanske i första hand Erik. Den här diskussionen som vi har inom civilsamhället och var våra gränser går. På vilket sätt först den där du också har en annan fot inom akademin. Som jag ibland tycker, jag inte känner att det finns samma levande diskussion kring friheten, kring föreläsare och sånt. Men bjuder in, hur låter det? Vi tar nästa publikfråga direkt så kan panelen välja lite vad ni vill svara på. Ja, jag får bara kort... Det framkom att det finns lite kritik mot en del studier som kanske inte har gjorts eller som har gjorts, och vi väntar ju på den andra oss nu då rapport. Men vad skulle ni då vilja se? Vad är det för forskning, för utredning, för studier som ni vill se komma? Och vem skulle kunna tänka sig att göra det? Inom folkbildningen eller utanför? Mm. Väldigt konkret. Erik, du får svara först. Ja, det är inte så stor medvetenhet och så stor diskussion om det här, tycker jag. Det blir ju mer när kontroversiella föreläsare någon gång inbjuds, då kommer det här på tapeten. Och då är det väldigt mycket diskussion, men sen så ebbar den ut. Så att akademin är inte så medveten som den borde vara i de här frågorna, tycker jag. Och får jag svara på den andra frågan också? Nej, men det är en bra undran, tycker jag. Därför att folkbildningen, trots att den är så himla omfattande och når så många människor, omsätter så mycket skattemedel, är bara undantagsvis föremål för intresse och studier i den svenska akademin. Folkbildningsrådet har ju egna medel som den sätter till för att göra. Men det där breda intresset för att studera folkbildning, det finns tyvärr inte. Nej. Vi har bara några sekunder kvar. Förlåt Erik. Ja, väldigt kort. Du bara tänker vidare där. Jag tänker på den här studien som vi Folkbildningsrådet då lanserade. Folkbildning i de marginaliserade städerna som visar på liksom hur folkbildningen är helt avgörande i de marginaliserade städerna vi har i Sverige, och hur stärkande det är för de personer som bor där
att de faktiskt får bättre livsvillkor för att och bli demokratiska och veta vad som förutsätts, men också vilka möjligheter de har till utveckling av sina livsvillkor. Mm. Och det ser vi ju dagligen i våra verksamheter på lokal nivå. Och det är helt avgörande att den verksamheten, det berör den enskilda personen i de här segregerade områdena. Där de får möjlighet till att till hjälp till självhjälp, till att kunna ta sig till förbättra sin livssituation. Och det är helt avgörande. Och där är folkbildningen unik på det sättet. Och det ska vi bara förstärka. Och det är helt avgörande för svensk integrationspolitik, skulle jag säga. Nu är vår tid slut, men jag ger några avslutande ord till dig, Maria. Varsågod. Ja, jag tror att jag mest använder dem till att säga stort tack till alla som kom. Hoppas ni hittar någon varmstans och värma er nu. Det ska jag försöka hitta. Stort tack till panelen och tack Nisha för det här samtalet. Vi kommer fortsätta det naturligtvis i höst när vi också har en rapport att diskutera. Och vi hoppas på många kommande rapporter. Precis som Erik nämner så är det finns väldigt mycket att göra för att ännu bättre förstå vad som händer i folkbildningen i vårt avlånga land. Tack på för att olika ni tvärser. Har lyssnat. Tack så mycket. Tackar.